Hon sparade alltid på gamla minnesaker. Som lyckopengen och snäckan från den där semestern som vi alltid skrattade åt. Att titta i hennes bokhylla var verkligen en resa i tiden. Hon sa alltid att hon skulle finnas kvar hos mig. Även när hon en dag skulle vara borta. Och när den där dagen kom så kändes det fint att få hedra hennes minne på det här sättet. Som en hyllning. Minnesklotet står alltid framme. För att hon alltid ska vara med mig. Det är lätt att fastna med blicken i mönstret. Det är lika vackert och unikt som hon. Nu finns en del av henne alltid kvar hos mig. Minnesklotet. Ett äkta hantverk från Reijmyre glasbruk i samarbete med Fonus Öst.